Yeah, who's a good boy? Ooh, Touch Loda. Pet. Oh, who's a good boy? Who's a good boy? Who's... Åh nej, det blir som med din death trap. Varför har du alltid ett jäkla husdjur, Oskar? Because I'm the beastmaster! Jaha, all right. Välj karaktär. Oh, okej, okay, vad är ni sugna på då? Jag röstar för att jag väljer sist. Eftersom jag har... Bara ni inte lämnar mig med Beastmaster. Så vem fan vill vara Beastmaster? Jag vill vara Beastmaster. Okej, okay, Oscar är Beastmaster. Sen får, jag vet inte, Johan välja karaktär och sen får... Jag valde Siren. Du valde vad? Siren. Siren. Ja, Siren, okej. Okay. En... Okej, okay, Mastersman eller Mecha? Jag vill testa mecka i sin... Jag tar Mastersman. Du tar Mastersman? Jag får mecka. Du får mecka. This is awesome. Det var typ den jag ville ha, men det säger man ju inte. Name's Marcus. You picked a hell of a time to join the crew. Ah, titta, en till introfilm. Thank you, Mr. fucking Gearbox. Someone survived the attack. Lilith, commander of the Crimson Raiders. Högupplöst. Bandits you fought are part of a cult hunting for the Vault Map. You and I are gonna find out. Jag gillar hur ni blev arga i typ 5 sekunder, sen bara... Hon är snyggare i spelet. Witting! Really? You fucking weeb! Jag saknar... I miss Angel. I'm locked, loaded and ready to loot. Hey, oh, kolla! Hey. Åh oh, nej. Skjutan. Nej. Motherfucker. Will you use it? Ja, ge mig den. Oh. Ta bort den där. I have a thingamacting. Men hörni, vi måste lyssna på storyn nu. This game has a story? Nah. Så efter två introfilmer är det typ en interaktiv introfilm! Yes! Tutorial! Oh! Men låt oss gå! I can walk! Fuck you, fuck us! Jag kan inte skjuta den. Oj, hur duckade jag nu? Hörrni, jag glömde kolla hur man duckar så jag kommer förbi där. Jag läste inte heller. Left control? Jaha, där. Åh, man kan slida! Ja! Fan, vad skönt! Slide! Where's my gun? Jag har en känsla att vi ska ducka bak i bilen här. Kolla, loot! What? Jag hittar loot på den här sidan. Nu har vi pengar. Loot, hurra! Oh. Ja, just det. Slide! Slide! Here it comes. Eller? Ja. Vänta, vi kanske måste pissa. Jag har för pissed off redan. Got him! I'm gonna stab you in the... Det där var du, Thorny. Där, jag smack förbi igen. Money! Stab. Oh, fuck. Jag saknar granaten. Jag tänkte precis säga det. Ja, det var klart. Jag hade precis dragit in luften. Gud, det är så jobbigt. Oh, fuck!
Det är så jobbigt nu när man inte är van. I will stab you in the face! Oj, jag håller på där. So help when you can. Aj, aj, aj. Fan. Inte skjuter bra just nu. Guys. Oh shit! Hey, level 2! Level up! What the fuck? No surprise! Hello. Fuck, vart är du? Okej. Second wind. Säger du någonting? Ditt jävla fågel! Jag sa jättemycket att jag höll på att dö och grejer. Men ingen lyssnar. Hörde jag inte? Hittade ni granatmoduler? Vad fan hände? Här. Där uppe. Skölden, shit. I'm gonna have a pet. Vänta, aktiverar jag min skärm? Kolla, Mr. Shaw! Han är... Åh, vad fint! Nu jävlar! Oj, jag... Fast my blade on your spine! Please don't. Ah, that was the shiv. Det var en after gunfight. Okej, tack! Oh, fuck! Ajajajaj! Go! Fuck! Reload. Whoop. Vi kan ju kanske zappa med de här skiten. Vilken då? Ja, den där bakom han. Den. För sent. Ah, oh, fuck. Ett efter Oscar. Score one for fucking Oscar, you bitch.